tekniken i Sumomark. He must make this lift. David. Grattis, grattis. Vad har dragit över 200 på träning, det vet jag. Hon har gjort det även i mark. Sumomark är betydligt mer tekniskt än ett vanligt marklyft där du står smalare. Det är inte jättekomplicerat egentligen, det är ganska simpelt. Och det viktiga att komma ihåg är att alla sumoteknik ser olika ut. Tekniken jag kommer visa nu är väldigt generell, det är vad som funkar för mig. Det kan funka för dig som en start, men du kommer behöva anpassa din teknik eftersom för dig. Men i denna videon går jag igenom steg för steg de viktigaste sakerna att tänka i en sumomark för att få en så bra teknik. Någonting som dock är superviktigt. Till och med jag har lärt in alla de här stegen i mitt muskelminne. Så jag kan göra det snabbt utan att ens tänka på det. Men när jag ställer mig och tänker igenom varenda steg, steg för steg, så blir det för mycket och vikten blir mycket tyngre. Och det kommer nog hända för dig också. När man tänker på jättemånga olika saker brukar vikten bli tyngre. Så när du ser den här videon och du ser de steg som du får med dig, ta gärna en sak i taget. Vänj in den. Först hitta bara hur brett du ska stå. Få in andningen. Börja där. Sen går du in när du har fått in det så du sitter i muskelminnet och du är alltid likadant. Då går du in på nästa steg. Och så gör du så, vänjer in ett i taget, så att du sen i slutändan ska bara kunna gå in och marka utan att ens tänka. För när du tänker mycket på exakt hur du ska göra, så blir vikten tyngre. Men nu till tekniken. Det första du vill tänka på med en sumomark är att sumomark är att du egentligen håller händerna innanför benen. Medan en smalmark eller konventionell mark är när du håller händerna utanför benen. En konventionell mark tar mer på baksidan av rumpa faktiskt, och även lite mer på ryggen. Medan en sumomark också faktiskt tar på ryggen, men tar lite mer på abduktorer i rumpan och quadriceps och som lite höfter här. På ett annat sätt. Så du kan tänka att det är mer framsida i en sumo, det är mer baksida i en smalmark. Båda är jättebra och du kommer hitta själv vilken du är bäst i. När det kommer till en sumomark så är det svåraste och första och viktigaste att bara hitta var ska du stå, hur brett. Du kan tänka att du vill stå egentligen så brett du kan utan att tappa balansen inom den rörlighet du har. Du kan stå jättesmart, du kan också stå jättebrett. Du kan vinkla ut tårna rakt ut åt sidorna, men då blir balansen mycket svårare. Eller så kan du vinkla tårna vinklade nästan helt framåt. Men man brukar vilja ha dem lite neutralt, lite vinklade ut. Så börja med att ställa dig väldigt smart, känns okej. Kan jag försöka ha höften ovanför och även armar och axel rakt ovanför stången. Känn om du kan hålla det, okej. Ibland kan det kännas som att det är för smalt för att hålla den. Då breddar du ut lite, känner kan du göra samma sak. Så fortsätter du göra det tills du hittar vars det känns bäst. När du har hittat vars det känns bäst så stannar du där. Först innan du går ner till stången. Så i sumomarken, du när du har hittat hur brett du ska stå, så vill du tänka på andningen och hur du tar in luft. Och det här vill du göra i toppet innan du går ner. Och det viktiga är då att du andas in, ner i ryggraden, expandera bollen i sidorna. Så tänk att du håller händerna i sidorna, så ska andas in och trycka ut dem. Där det trycket vill du ha. Så du tar luft. Du har spänt bälter om du använder det. Spänn på. Stå där du vill. Ta luft. Och nu ska du gå ner och greppa stången. Tänk på att trycka ut med hjälp av fötterna. Då vill du, för att hålla luften. Om du håller den här luften hela vägen kommer du bli yr. Så gå ner hela tiden. Håll spänningen du har byggt upp i bålen. Genom att trycka ut. Men psh, psh, psh. Gå sådana här små lätta andetag. Bara psh, psh, psh. Om du känner att du börjar bli yr och inte orkar hålla luften. Så att du på så sätt kan du behålla exakt samma tryck i bålen. Men det blir mycket, mycket starkare. Mycket lättare att hålla samma tryck, men bättre tryck. Nu när du står här, du har tagit luft. Ska du ner och greppa stången. När du går ner nu, ska vi först göra att vi ska hitta dragläge. Så du går ner rakt egentligen. Knäna ut, rumpan och höft framåt. Armar rakt ner. Greppa stången. Vars du vill ha. När du greppar så ska du kunna känna här nu att du ska sitta bak. Håll samma tryck i målbålen. Tryck upp bröstet, sitt bak här. Så att du, det kallas för att skapa dragläge. Det här kommer vara ganska jobbigt, du kommer bli väldigt spänd. Så gör det. Och nu ska vi gå till själva draget. Och när du gör själva draget så ska du från att gå här trycka upp benen. Och sen ska du trycka in och upp höften. Så du ser den in och upp. Det kan se lite roligt, men kommer inte synas lika bra i marken. Utan du går ner, du
som att du står här så ska du bara... För då kommer du dra jättemycket ryggen, mycket större chans att du får ont i ryggen exempelvis. Om du är van vid den tekniken och har gjort den länge och din kropp är helt van vid det, kommer det funka bättre? Kan det funka? Men generellt sett, speciellt om du är ny, är det ett lite sämre mönster att lära sig. Så du vill istället tänka att i all mark, aldrig rycka utan tryck ifrån. Vad jag menar med det är att du trycker ifrån fötterna från golvet för att komma upp. Så du går ner, greppar, spänner bak och så och trycker ifrån. Lås ut. Så i toppen, bak på axlarna. Kör vi hela fötterna. Som vanligt kommentera nedanför vad ni tycker, om det är vad ni vill se i kommande videos eller liknande. Ha en fin dag.